Hej, jag heter Kasia. Hej, jag heter Elisabeth och vi jobbar som läkare båda två på neonatalavdelningen i Lund och Malmö. Och vi blev inbjudna av Pernilla till dagens möte för att berätta lite om vår upplevelse av att gå Fine 1 och 2. Vi hade tyvärr inte möjlighet att närvara på plats, så därför så spelar vi in en liten film till er nu där vi ska berätta om detta. Ja, och då tänkte jag att vi kan börja med att berätta lite varför vi valde att delta i Fine 1 och 2. Ja, och hos oss så var alla tvungna att gå Fine 1 och efter jag hade gått den kursen så kände jag att det fanns ju jättemycket mer att lära om hur våra patienter funkar och framförallt de små barnen. Och jag tyckte att det verkade jätteintressant och som någonting som skulle leda till att jag blev en bättre doktor. Och jag blev väldigt nyfiken efter Fine 1 och lite avundsjuk på alla andra som verkade ha någon form av magisk språk mellan varandra och kände som att de förstod allting som barnet gjorde mycket bättre än jag gjorde. Och då ville jag verkligen lära mig det där språket. Vill du berätta, Elisabeth, hur du upplevde själva kursen? Hur kändes det? Ja, men jag tyckte det kändes väldigt svårt i början för att helt plötsligt så skulle man ju ha en helt annan roll. Vi var vana vid att sitta och ordinera och planera vad som ska hända med barnen, men nu skulle man helt plötsligt stå vid barnet och liksom sätta sig in i barnets situation och förstå vad som pågick där. Och det var inte helt lätt för att särskilt de små barnen var väldigt svåra att tolka, tycker jag. Vad tyckte du? Jag tillät mig själv att följa den här schemat och verkligen börja med enligt instruktioner, del 1, 2, 3, 4, så blev jag mer och mer bekväm. Det upplevdes väldigt positivt av annat personal att jag liksom håller på med det här. Jag upplevde också att all personal var väldigt positiv till att läkare faktiskt gjorde Fine 2. För jag tror inte att det var så många på vår klinik som hade gjort det innan, utan att det har varit något som vissa av omvårdnadspersonalen har gjort. Men jag kände också att de tyckte det var väldigt roligt att vi var där, för att det ledde ju också till att vi var mycket mer på sal än vad vi brukar vara. Och precis som du sa också, upplägget av kursen där, att det var svårt men att det blev lättare efterhand. Och det känns som att det fanns en tanke bakom upplägget också. Att man börjar egentligen med de enklare uppgifterna och så bygger man på vecka för vecka och blir bättre och bättre på att titta på barnen och förstå vad barnen gör. Vi hade ganska bra med tid för att genomföra själva observationerna, läsa all information, alla artiklar och vi hade tid för att reflektera. Under kursen så kunde jag faktiskt fokusera bara på det här. Och det tyckte jag var väldigt positivt. Och jag tycker också att det var jättebra att det var en lång kurs som pågick under en hel termin. För det innebar ju att om man i början av kursen tittade på en extremprematur så kunde man i slutet titta på det barnet när det har blivit väldigt många veckor äldre. Och det blir ju en väldigt stark upplevelse att se hur mycket ett barn förändras under vårdtiden. Så det tycker jag var jättebra. Vi hade också upplägget att vi hade ett uppstartsmöte och sen hade man en avstämning i mitten och sen ett avslutande samtal. Och det pratade vi lite om att jag tycker det hade varit bra med ännu mer handledning, för handledaren Kristina var jättebra, men framförallt i början så kändes det som att man behöver stöd i sina tankar för att det är så nytt och ett helt annat sätt att fundera. Att jag skulle vilja uppmuntra till att man har ännu mer handledning. Det var kul att vi gick det tillsammans, för vi kunde ju prata lite och liksom stötta varandra och jämföra upplevelser och så. Och när vi hade gått en del av kursen så var det också ett gäng av omvårdnadspersonalen i Lund som började, och det var jättekul för att
det blev jättebra samtal när jag och en barnsköterska stod tillsammans och gjorde en observation en natt som vi jobbade ihop. För att hon är ju mycket mer van vid att titta på barn än vad jag är i sin roll. Och då, jag känner att man får till ett väldigt bra utbyte med varandra. Och jag tror att det är någonting som verkligen stärker ett team också. Att både läkare och sjuksköterskor och undersköterskor jobbar med samma saker. Och att vi lyssnar på varandra. Jag tror att vi blir mycket bättre tillsammans. Lite mer handledning i grupp och gruppdiskussioner skulle kunna också ge mer till kursen. Om man skulle tipsa om något. Särskilt för läkare, eftersom vi är de som är minst vana vid att stå hos barnen och titta på barnen. Så att vi kan lära oss jättemycket av både sjuksköterskor och barnsköterskor. Ja. Själva kursen var en jättebra övningsmoment för saker som till exempel att ge feedback. För att hur ska vi som har observerat och ser att någonting inte stämmer, att någon i personalen har missat någonting. Hur säger man det till dem? Och då har vi haft så många tillfällen till det att berätta, återberätta. Och hur gör man det på ett bra sätt? Då har jag lärt mig en bra strategi att istället för att säga vad som är fel så ställ frågor. Vad tycker du om barnets läge? Vad tycker du om barnets rörelsemönster? Och då de personerna du diskuterar med själva kan komma på förbättringar. Precis, då tänker de efter själva och det känns ju så att det räcker med eller det räcker kanske inte, men om några i teamet har gått kursen och försöker jobba utifrån det och så pratar man hela tiden när man står runt barnet vad man gör och vad man ser och hur man tänker, då leder det ju till att de som står runt omkring som kanske inte har hunnit gå den än, de får ju ta del av de tankarna och de kan ju själva då inse att nej, men barnet ligger inte jättebra eller oj nu blev det lite dippigt, vi behöver nog ta en paus. Så att, även om inte alla har hunnit gå så tror jag att genom att vi pratar mycket om det vi har lärt oss så kommer andra lära sig av det också. Sen tycker vi att alla ska gå kursen, men i väntan på att alla hinner så tror jag ändå att man kan börja implementera sättet att jobba. Så Elisabeth, hur är livet efter FINE? Det är ju bättre. Helt klart. För mig, men framförallt för mina patienter tänker jag. Jag har lärt mig väldigt mycket av FINE och det har definitivt gjort mig till en bättre läkare. Det som är mest påtagligt är att jag har lärt mig att känna mina patienter. Och jag har lättare att bedöma dem, vart de befinner sig, hur de mår. Och det underlättar vardagsarbete jättemycket. Det har ju gjort att vi är mer inne på salen och tar del i omvårdnaden. Jag tänker väldigt mycket på hur ofta vi stör barnet och för mig har detta lett till att jag gör färre läkarundersökningar för att det är klart att jag undersöker ett barn om jag tror att det kommer göra någon skillnad för barnet. Om jag tror att jag ska hitta ett blåsljud, om det är någonting fel på magen, om tuben ligger fel. Det är klart att jag undersöker barnet då, men jag går inte in i kuvösen varje morgon och undersöker barnet om jag inte tror att det ska förändra någonting. För om man funderar på hur många gånger en extremprematur blir hanterad av personal under en vårdtid så känns det helt hemskt tycker jag. Så att det jag försöker göra istället är att jag är med varje morgon vid första tillfället när personal ska sköta om barnet, vända barnet och antingen är jag med och sköter och vänder eller så står jag bredvid och tittar på för att då ser man ju alla de här signalerna hos barnet. Jag behöver ju inte lyssna på hjärtat om jag inte tror att det är ett blåsljud. Då kan jag istället fokusera på hur barnet orkar att bli rensugen och vänd och få bytt blöjan och så. Och har man dessutom turen att det är en förälder närvarande så kan man ju stå och prata med den föräldern och höra vad den ser och jag kan berätta vad jag ser och så vad personalen ser. Och jag tycker det bjuder liksom in till ett jättetrevligt samtal där man engagerar alla som är viktiga för barnet. Precis.
Och inte bara läkarundersökningen underlättas och minimeras, men själva ronden blir ju också ett helt annat. För mig, när jag rondar nu, det första jag vill är att höra vad personalen har sett under natten. Vad har man sagt om hur barnet har betett sig? Jag är mindre intresserad av tolkningar, men mer av beskrivningar. Och sen när jag har också fått möjligheten att titta på barnet, då kan jag göra en tolkning som jag tror i alla fall är mycket mer pålitlig än jag har haft förut. Jag tror också det är jätteviktigt att vi bjuder in föräldrarna i våra observationer och våra samtal. För att ha ett litet barn som får intensivvård, där kan jag föreställa mig att föräldrar känner sig ganska otillräckliga och att det enda de gör är typ pumpa och mata. Men genom att bjuda in dem i varje samtal och höra vad de ser hos barnet och prata om utvecklingen som har skett från veckan innan och så tror jag att vi kommer få mycket starkare föräldrar som känner att de kan sina barn, de förstår sina barn och det tror jag gör att föräldrarna mår bättre. Och det kommer ju i sin tur påverka barnen så att de mår bättre. Och då förstår också föräldrarna våran kompetens och det stärker dem och gör att de kan lita på oss på ett bättre sätt. Absolut. Och jag tänker Fine har ju också verkligen fått henne att inse hur viktigt det är med KMC och att föräldrar och barn får ha tid där vi inte gör någonting utan att de kan ha hela dagarna de bara ligger och att man då lättare kan säga att nej, vi struntar i provtagning, vi struntar i ultraljud idag för det behövs inte, det är viktigare att ni har ert barn uppe och jag tror att detta gör att vi också väljer att kanske ta mindre prover. Precis, och det blir en mer patientcentrerad vård där vi som läkare, sköterskor och undersköterskor planerar, förbereder och gör allting för att minimera intryck, minimera smärtsamma upplevelser för barnet, fokusera på kommunikation och föräldrastyrkande vård. Det är ju lätt för oss att sitta på läkarexpeditionen och ordinera provtagning. Men när man är med inne på salen och står och tittar på barnets ansikte när sköterskan får sticka 3 gånger för att få tillräckligt med blod, då är det lite svårare att motivera provtagningen, känner jag. Precis, man förstår lite bättre vart man ska sätta gränserna. Vad som är rimligt att utsätta barnet för. Vi kan berätta lite grann om vilka aha-upplevelser vi har haft. För att när man gör Fine så kommer man ofta till såna här, varför såg jag inte det här förut? Ja. Har du några sådana, Elisabeth? Ja, men en sak som blev väldigt påtagligt tycker jag var under en natt när jag tittade på olika barn var, jag hade först tittat på en liten 24 veckors som var sjuk och hade en sepsis och sen under natten hade födas ett ganska hjärtsjukt fullgånget barn. Och när jag kom in till det fullgångna barnet där på morgonen så bara slog det mig att det barnet var ju också jättesjukt men såg helt annorlunda ut. Det låg där och kunde ändå trots sin hjärtsjuka liksom föra händerna till munnen, trösta sig själv. Det var så kompetent jämfört med det här lilla barnet. Det blev så otroligt tydligt hur omogna de små barnen är jämfört med de stora. Ja, och vilken enorm resa de gör när de kommer till oss helt omogna och klarar inte samla ihop sig genom alla utvecklingsmoment till att vara stora, kompetenta, självreglerande bebisar. Och då inser man ju också hur viktigt det är att vi anpassar vården efter varje barn. För man kan inte ta hand om en extremprematur som är sjuk på samma sätt som man kan ta hand om en fullgången som är sjuk. För de behöver olika typer av stöd och olika typer av återhämtning. Det var också
en viktig insikt tycker jag att titta på barnet innan vi gör någonting, medan vi gör någonting och sen också efteråt. För vi är väldigt duktiga på att gå ifrån salen när vi har stuckit färdigt eller intuberat färdigt och så. Så vi ser ju sällan det här bakslaget som kommer när barnet liksom har hunnit ikapp och börjar reagera. Out of sight, out of mind. Men vi måste vara där. Och vi har ju mycket roligare när vi är på salen. Ja, tycker jag. Det är ju mycket trevligare att vara på salen, vara inne hos barnen, prata mycket mer med föräldrarna, prata mycket mer med omvårdnadspersonalen. Det blir ett roligare jobb. Det sparar också mycket tid och misskommunikation. Jag har också insett, wow, vad kompetenta vår personal är och hur kompetenta instinktivt föräldrarna är på att tolka sina barn. Hur fokuserade vi, eller jag som läkare, är på mig själv. Och hur jag fokuserar på saker som jag måste göra. Ibland så glömmer vi helt bort det lilla barnet som det faktiskt handlar om. Och det har gjort stora förändringar inom mig. Jag håller med dig helt. Men där blir det också så uppenbart att det är så viktigt att vi är ett team. För vi måste ju kunna fokusera på att nu måste jag lyckas med den här intubationen. Eller jag måste lyckas med den här nålsättningen. Men där måste ju finnas någon bredvid oss då som stöttar barnet och som kan tala om för oss om vi missar någonting. För där måste alltid finnas någon som ser till barnets bästa när vi gör det vi måste. En barnets advokat. Ja. Och sen är det bra att vi också tänker på det. Såklart. Och innan Fine så kunde jag inte så sällan bli lite sårad personligt om någon sa ifrån till mig att nu får du inte göra det här, den här undersökningen, du får inte sticka mer. Medan jag tänkte, men jag kommer ju lyckas nästa gång. Men nu har jag ett annat inställning och sådana saker tar jag absolut inte personligt för att jag förstår. Ja, och om de tänker mer på det. Om de säger nej, du får inte lov att störa barnet nu, då blir min fråga bara, okej, men berätta varför. För då har de ju sett någonting som jag inte har förstått och det är ju jätteviktig information att få. Vad har du sett som jag inte sett? Precis. Men vilka ska gå Fine då? Alla. Speciellt läkare, ny personal. Jag tycker det. Ja, men absolut. Jag också. Jag tycker det har gett mig jättemycket. Jag är jätteglad att jag har gjort det. Jag rekommenderar Fine till alla. Tack Elisabeth. Tack Asha. Och tack till er som stod ut med att se oss på film. Och lycka till. Hej då. Hej då.